33 34 37. Lös ut y ur formlerna. Där vi A där. Kan börja med A. Y är därmed x suttar med 3 är lika med 0. Jag vill inte ha x där, så suttar jag i båda led med x. Jag vill inte ha 3, så där är båda led med 3. Så att den här är 0, där är den 0, så har vi bara y kvar, så har vi negativ x är där med 3. Eller y är lika med 3 subtraherat med x. Exakt lika. Ska vi titta på b. Så har vi x är lika med 3y subtraherat med 9. Jag vill inte ha 9, så där är jag båda led med 9. Så har jag x subtraherat med 9 är lika med 3y. Dividerar jag båda led med 3. Så har jag y är lika med, den här blir 1 nu, så har jag bara y kvar. X subtraherar med 9, dividerar med 3. Båda termer då, om man säger så. Okej, ni kan också skriva på det här sättet. Y är lika med en tredjedel x subtraherar med 3. Det är också okej att skriva på det sättet. Men jag tror det här som de föredrar. Alltså boken. B. För mig, jag skulle kunna tänka på det. Om ni frågar mig, så har vi 2x. Är det C är det nu, inte B? C. Så har vi 2x subtraherat med 2y subtraherat med 12 är lika med 0. Så om jag ska, jag behöver inte 2x, så subtraherar jag båda led med 2x. Jag behöver inte 2y, nej, men jag behöver inte 12 menade jag. Så det, där är jag båda led med 12. Så har jag den här 0, så har jag bara negativ 2y. Är lika med negativ 2x. Addera med 12. Och dividerar jag båda led med negativ 2. Negativ 2 där. Så har jag y är lika med. Det är samma sak som här, negativ 2x, dividerar med negativ 2, adderar med 12, dividerar med negativ 2. Så har jag y är lika med, den här är 1, så har jag bara x kvar, den här är negativ 6, den här är negativ 6, så negativ och positiv blir negativ. Så y är lika med x subtraherar med 6. Titta på d. Så har jag negativ 6 är lika med 9x subtraherat med 3y. Det finns olika sätt att göra den här, men jag tar det lättaste för mig. Men jag kan göra kanske på annat sätt senare. Så har jag, om jag skulle addera båda led med 3y först, 3y, så har jag 3y subtraherat med 6 är lika med 9x. Den här är 0. Så att jag har positiv 3y direkt. Så om jag adderar båda led med 6, så att den här är 0 nu, så har jag 3y är lika med 9x adderar med 6. Om jag dividerar båda led med 3, så att jag har y är lika med 9 dividerar med 3 är 3x. Och sen 6 dividerar med 3 är 2. Eller ni kan göra på det här sättet, en annan penna kanske jag kommer att använda. Så har jag negativ 6 är lika med 9x, så tar vi 3y. Sen så tar vi båda led med 9x. Så har jag 3y kvar, negativ 3y kvar i höger led, så har jag negativ 9x, så tar vi 6. Dividerar jag båda led med 3. Negativ 3 menade jag, så den här blir 1, så har jag y är lika med negativ negativ, det blir positiv 3x. Negativ negativ igen, det blir det positiv 2. Alltså den dividerar med negativ 9, x dividerar med negativ 3 blir det positiv 3x. Och sen positiv 2. Vi fick också samma sak som vi har fått här.
Och likaset att räkna bara. Men det är exakt samma. Ibland är det lättare att räkna utan negativa tal. Det kan jag garantera.